Och vi är här just nu med Red Kings pro Ramzi Djelassi, Sanremo IPT. Så Ramzi, hur går det? Det går bra faktiskt. Det gick väldigt bra i början. Det var en stor pot med 2-2 mot Eskung och floppa set. Han slog om på bluff på floppen och sen träffade han kung. Så fick jag betalt 5000 på turn, 8000 på river. Uppe på 55000, men sen bluffade jag lite i handen. Så 52 har jag, men det är väldigt bra. Har du ett lätt bordet? Andra spelare där? Det är okej, okay, tror jag. Det är några bra spelare. Dag Martin Mikkelsen, tror jag heter. Och en portugis till vänster med som verkar duktig också. Han gjorde någon rolig bluff innan på River. Men sen är det några italienare som inte är så jättebra. Så att, det är nog ett ganska bra bord. Okej. Okay. Så... Hur går det med din online-spel just nu på Red Kings? Jag har inte spelat jättemycket senaste tiden eftersom jag har haft mycket skola. Men jag ska försöka spela mer och mer. Det är alltid kul att spela på Red Kings. Jag började spela mycket Omaha senaste tiden, Omaha Cash Games. Det är där som jag tycker är roligast just nu. Folk får komma och spela mot mig där. Okej, okay. Tack så mycket. Lycka till. Tack så mycket.